Jag skulle vilja be någon hämta en bok till mig som jag har skrivit. Den behöver jag nämligen, den tog jag inte med mig. Där finns 30 böcker. Så det skulle vara jättebra att kunna få en sån. Tack. Vi kör, eller hur? Going home to see mama and her daddy with the baby in the back seat. 15 miles to go when she was running low on faith and gasoline. It'd been a long, hard year. She had a lot on her mind and she didn't pay attention. She was going way too fast. Before she knew it, she was spinning on a thin white sheet of grass. Loppet en gång för dig. Nu är det så här att jag heter då Jenny och jag är född i Berggren i Göteborg. Och är det någon som är från Berggren? Ja, det var jag. Det är väldigt trevligt. Där kan man bada i Berggren. Och för er som inte vet vad Berggren är så ligger det i Göteborg. Hur som helst. Ni är ju inte dumma i huvudet för att ni är från Kungälv. Jag har gått i skolan här och jag vet att ni är mycket smarta. Ni var mycket smartare än mig när jag gick på en medieinformationskurs här borta. Mellan långa gatan, jag vet inte vad det heter. Det var så länge sedan. Jag är så oerhört rysligt gammal, förstår ni. Jag är 38 år. Det kan man inte tro när man tvingas se mig. Men så är det. 38 år är jag. Och så är det. Och nu är det så att musik är min grej. Jag har varit med i en popgrupp som heter Ace of Base. Och vi är själva. Precis. Och då kan man få såna konstiga frågor. Och förra året kom det fram en kvinna till mig och sa så här: skulle du vilja skriva en bok? Det är en konstig fråga, eller hur?
Och någon frågar dig, skulle du vilja skriva en bok? Och liksom det står, jag är förlag på den tanten som frågar. Det var så som det hände med mig och jag sa naturligtvis, ja men vilken bra idé. Så du skrev en bok och ett av kapitlerna som ni kan läsa om ni vill läsa boken, det är när det handlar just om att vara konfirmand. Är det någon som är konfirmand här inne? Upp en, ett vrål? Jag menar. Ja, det var upp ett vrål. Får vi öva på. Det var ingen vidare kan säga. Pröva en gång till, upp ett vrål. Det är så här att det är oerhört bra med konfirmander och jag var en oerhört bra konfirmand. För man är alltid en bra konfirmand. Jag fick lära mig att jag var en oslipad diamant och det var jag verkligen. Och nu är jag fortfarande lika oslipad men fortfarande en diamant. Och så är det så här att när jag satt på Åstiftsgård, där kanske ni har varit, så på Åstiftsgård så fick jag nämligen en fråga och det var, vad skulle du göra om du fick sätta dig för dig själv och bara lyssna på om Gud har någonting att säga? Det var en bra fråga, så jag provade en kväll. Och jag ville ha ett svar. För ibland vill vi ha svar i livet. Jag ville ha svar lite grann på hur det var det där med min mamma som hade cancer och kanske skulle dö. Det var min fråga. Jag satt nämligen med det problemet i min mage, i mitt liv. Och det var oerhört jobbigt. Och då, när jag sa det här till Gud, att jag vill faktiskt ha det där annorlunda livet som de pratar om här på Stiftsgården, på konfirmationsundervisningen, det där som är din frid, jag vill ha din frid över det här, det fick jag då. Och då bestämde jag mig på konfirmationsdagen när man skulle gå och säga sitt ja till Gud, så bestämde jag mig för att ja, med en sån frid som jag fick och fortfarande har över det absolut svåraste i livet, så kan jag tänka mig att hålla på med det här med Gud väldigt länge. Jag skulle vilja vända mig mot Gud på olika sätt. Melanie C är med i Spice Girls, var med i Spice Girls, och hon har gjort en fruktansvärt bra låt. Jag tror inte hon vet hur bra den är. Den heter I Turn To You. Och det är lite så som det funkar med oss människor och Gud. Hon skriver om blommor och sol, men vi kör i alla fall.
skulle sätta mig och läsa boken här. Går det bra? Jag slängde ner en 500-ing här med springen och ni undrar varför det var skojigt i början. Jag fick den för att köpa mat förut, men jag behövde inte hela. Jag slängde ner den här. Så jag kan ju säga till er i kyrkan här att det ligger 500 spänn. Det var väl dumt sagt nu, ja. Så, vill ni höra boken eller? Inte bara, vi tar inte hela, jag tycker det är verkligen lite långt. Vi hoppar rakt på åt. Så här gör vi. Nämligen så att jag är en sån där kvinna som är född med en längtan. Jag var född med en längtan att kunna skriva saker. Och jag ville hemskt gärna kunna sjunga. Och jag fick ungefär 3 i allting. Så det var, godkänt, förlåt, jag är jättegammal. Har gammalt betygssystem. Då kan man ju... Jag ville ju hemskt gärna göra saker. Jag längtade efter att sjunga. Jag fick alltid höra att det där kanske inte riktigt var så bra. Men jag längtade efter att sjunga i alla fall. Och vid ett tillfälle så sa jag faktiskt det till han. Konfirmationsfridsguden som jag hade hittat vid 16 år. Att jag skulle vilja göra någonting av det här. Och då var det någon smart som sa, men då får du ge bort hela dig själv till det här goda som är Gud. Ge bort det igen. Kom ihåg att du har redan gett det en gång till Gud. Och så gör det igen. Så kommer, och dessutom ge vad du längtar efter till Gud. Säg vad du, precis vad du tycker och känner. Det är ju din skapare. Det är ju din Gud. Säg precis vad du känner och tycker. Och håll inte på att låtsas. Och då så gjorde jag det vid ett tillfälle. Och då gav jag det med musik till Gud. Jag sjöng i kör. Och så sjöng jag i ett garageband. Och jag trodde kören, som ändå var lite halvkristen sådär, skulle vara någonting som kunde bli någonting med. Men ack vad jag bedrog mig. Det här källarbandet som jag varit med i sedan jag var 14 år, det började slå sig loss. Och började få riktigt stor succé. Och en av låtarna heter Lucky Love. Den kör vi nu. I believe.
Skandinavium när det var VM i friidrott. Och så var det några miljoner som tittade. Åh, vad jag var nervös. Jag hade lika långt hår som nu. Jag var jättenervös. Men jag hade inte lika... Jag hade faktiskt högre klackar då. Ni märker att jag har svårt att gå här. Det är liksom lite olika saker. Jag och min syrra, vi gick med våra jättehöga klackar på den här gummimattan som är liksom förberedd för att man ska kunna springa oss fort. Den körde vi, fast vi körde 100 meter högklackat. Åh, vad vi hade skojigt. Vi var ganska unga när vi slog. Såhär 20 år någonting. Och det var väldigt mycket konstigt som hände. Det var en annorlunda värld att vara kändis. Ni vet att man, jag tog studenten och sen så liksom bar det av. Och det var lite problem som blev där. Och jag tänker ibland när jag sitter och kollar på Idol att det är väldigt, väldigt märkligt hur de faktiskt klarar av det, de här unga tjejerna, unga killarna som står och ska liksom prestera så mycket. Så jag beundrar faktiskt dem jättemycket. Och ju yngre de är, desto bättre tycker jag de är. Absolut. Det är ju inte bara jag som har sysslat med musik här. Jag har ett gäng bakom mig här. Det här är, och nu får ni applådera jättemycket. För Therese Fredman. Rosmark. När jag var med i Sobase så åkte jag 5 veckor varje år till konfirmandläger. Jag var konfirmandledare i 16 år. Alla år när jag var ute åkte på röda mattor, eller vad säger, vita långa limousiner och röda mattor och guldknoppar och röd. Då åkte jag och var konfirmandledare, för det fanns inget roligare och jag behövde det. Jag behövde liksom så här riktiga människor, och ni råkar vara precis riktiga människor, alla konfirmander. Tack så mycket. Det är inte bara jag som har varit konfirmandledare, utan jag har även det här gänget varit. Är det någon som känner igen dem här från något sånt där? Visst är det spännande de här människorna bakom mig? Det är faktiskt, de har gjort en låt. Den låter så här, och de har skrivit den så fint, och jag skulle vilja att du kom fram här, Therese. Rise before.
Den är fin på riktigt. Och jag tror att det är lite så med viss musik, att man kan få lov att ta med sig den och liksom få ha den, man nynnar den och sådär, så ger den en lite, lite bra känsla i magen. Jag vet att när jag skulle ut och åka med A$AP som var en vanlig, vanlig popgrupp, fast jag var kristen, så hade jag lite trassligt med det där om de kristna skulle gilla det. Jag kunde liksom för mitt liv inte komma på hur det skulle låta när folk tyckte att de sa till mig så här: ja men Jenny, det är ju roligt att du är ute på en svära supaslåsturné. Det tycker vi är bra. Men alltså, jag trodde inte de kristna skulle säga det till mig. Men jag har alltid vuxit upp lite grann och har liksom en fot i alltså, vanlig tonåring och så lite grann väldigt mycket med andra foten. I att faktiskt ha en fundering kring vem är Gud och vad vill han med mig. Så att det där var lite svårt. När jag skulle ut på den här turnén, jag skulle ut och gigga som heter och alltså ha shower i Tyskland. Och jag tyckte att det skulle bli lite svårt. Det var inte självklart. Så jag vid ett tillfälle så tänkte jag att det kanske är sista gången jag är här i kyrkan. För sen kanske inte jag är välkommen. Och Gud, om du vill att jag ska göra det här så måste du hjälpa mig nu. Och då fick jag reda på att han tyckte att vi är ju allihopa här inne Guds barn. Han är våran far, han vill liksom ha den relationen med oss som är nära och god. Du kanske har en far som inte är snäll, men han vill vara en god far. Och det här var väldigt, väldigt speciellt att få den här känslan att nej, men han kommer liksom åka med. Och det, jag vet inte om ni har varit, om ni är sådär så att ni får tanka bilen eller moppen eller någonting så här. Man måste liksom ha någonting sådär ibland för att det ska gå bra och man ska orka. Och så kände jag att jag fick den stunden, att han skulle liksom alltid vara med mig. Jag var hans barn, han skulle alltid vara med mig. Och det var precis som jag fick en sån här stor gasolledning rakt in i magen. En sån här god gasolledning, för att annars skulle man inte ha det. Och en sån riktigt, riktigt, riktigt bra grej. Och sen tänkte jag att jag har ju ingen bra låt. När jag ska hålla mitt föredrag eller mina konserter så kommer ju inte folk förstå vad jag menar. Och det kanske inte gör det heller. Men Cat Stevens, han har gjort en svinbra låt. Den heter Moonshadow. Och vad som är bra med den är ju för att det är liksom, det är precis som från en annan värld, som från månen liksom. Så kommer det en liten, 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 liten stråle ljus som liksom följer med mig hela tiden. Och så tänker jag inte att det är en liten månstråle som följer mig eller en moonshadow som den här låten heter. Men att det är någonting som hela tiden följer med mig vart jag än går. Och det har jag upplevt väldigt starkt. Men nu kör vi låten istället. Moon shadow, moon shadow.
Man frågar publiken så här, turnerar ni så man kan ta med er, vill ni åka med mig på turné och alltid vara så här bra? Vill ni det? Ja! Bra, vi ses. Nej, jag bara skojar. Jag måste få lov att förklara lite saker så här. När man är så där superkänd som jag var jättelänge sedan, då tittar man in i folks ögon vart man går. Och det är ju inga problem. Men om till exempel jag skulle vilja bara vara Jenny för ett litet ögonblick, då är inte det så lätt. Det är inte så lätt. Så man får klä ut sig. Och vad man kan spöka ut sig. Vid ett tillfälle så hade jag, jag vet inte om ni har haft det, är det någon som gillar att spela basket här inne? Tre personer. Katastrof, för det är inget, upp med handen ordentligt. Är det någon som gillar att spela basket? Bra, då vet vi vad jag pratar om. Ibland så är det så att man inte kan bära sig utan man vill spela basket. Det händer även när man blir äldre sen, så det är bara att vänja sig. Och när det blir lite för starkt och man bara vill vara sådär Jenny och bara vill vara den man är och inte någon sån här känd popstjärna som spelar basket utan bara vill vara en själv, då får man klä ut sig. Man tar på sig stora skor, uttvättade strumpor, gärna olika. Och för små shorts, en urtvättad t-shirt där det står typ GB-glass eller något på. Inget ord om GB-glass, men det är inte så snyggt. Och nu har de gift sig, har ni tänkt på det? Det är två. Ja, de har köpt nya t-shirts. Men i alla fall.
man vill spela basket. Och då kan man ju inte se ut som man gör, så då tar man puder. Jag vet inte om ni har prövat det. Ni kan pröva det i tjejer när ni kommer hem sen. Bara kör puderborsten rakt upp i näsan så här. Så det inte blir kvar någonting av era drag. Alls. Det gjorde jag. Jag sminkade bort allting och så gjorde jag så att jag håret i en knopp rakt upp i huvudet. Och så gick jag iväg. Så tänkte jag, å andra sidan, när jag gick där. Jag gick till fysiken i Göteborg där studenterna brukar spela basket. Så tänkte jag, å andra sidan Jenny, om någon känner igen dig nu, då blir det inget bra. Då kommer de tro att du är galen. Så det får de inte göra. Vet du, man brukar kalla folk som heter Cecilia. Cissi, ja. Jag heter Cecilia, andra namn. Smart, Jenny. Smart. Du säger att du heter Cecilia när du frågar, för du måste ju presentera dig för ett lag. Så jag presenterar mig, ja, vad heter du? Så en jättelång kille. Du vet, de basketspelarna, vissa har ju så här extrem stor kropp med väldigt stora händer och spelar. Det ser ut som att de har en liten tennisboll istället för en basketboll i handen. En sån här kom fram till mig. Vi var ju fem i laget. Vi var ett mixlag så han, som böjde sig ner så där olämpligt. För väldigt lång. Så började han säga, och vad heter du då? Cecilia, sa jag. Och då säger han, är det okej om vi kallar dig för Sissi då? Ja, det är en bra idé. Kallar mig för Sissi. Sen började vi spela. Så fort jag hade fått bollen så sprang jag iväg ur den lät och la mål. Det är bra i kombination. Framförallt om man spelar första gången i ett lag. Så jag fick en pass efter det. Det var ju bra. Ända tills den här store mannen. En jättestor verkligen. Jag glömmer honom aldrig. Skicka bollen och vrålar. Sissi! Skicka den rakt på mig. Bara min tanke var, åh, vem är Sissi? Ni förstår, det gjorde ont. Så med en blå näsa. Och jag blev så fruktansvärt full i skratt också. Så jag kunde liksom knappt fortsätta spela. Men det är sådana små avarter av hur det kan bli. När man... Det var väldigt konstigt. Och han trodde att jag var klok. När man heller... För han tittade rakt på mig och verkligen så här, hej. Och så... Hur som helst. Det finns bättre och smartare. Man lär sig. Man lär sig hur man ska försöka vara sig själv. Och jag har massa såna här konstiga historier. Men någonting som jag faktiskt allvar tyckte blev väldigt jobbigt i längden, det var att aldrig få lov att vara jag. Aldrig få lov att vara Jenny. När jag kom hem till mina kompisar, ni har ju gått hem till varandra ibland. Och då finns ju mamma och pappa där. Eller också är du mamma och pappa. Men hur som helst, man går hem till varandra för att säga hej. Och det gjorde jag också. Jag gick hem till mina gamla kompisar så satte jag mig så här fint på så blev det middag och Jenny, du stannar väl kvar och dinerar med oss. Och man bara, ja, kan jag stanna gärna och äta något, ja. Underbart, vi tänkte ha ett litet här ikväll. Bra, så satt man där och så satt liksom mer eller mindre pappan och klingade, gjorde han aldrig. Men klingade glas tänkte jag säga, men jag är ju så bra på att överdriva. Det gjorde han inte, men det blev så här lite högtidligt. Och pappan språkade med mig och hade en fin stund. Vi pratade om affärer. Och där satt min kompis på andra sidan bordet så här. Men pappa, det är ju Jenny. Det är ju Jenny. Du ska ju... Vanliga Jenny. Hon vill bara ha ledigt. Hon vill inte prata affärer. Visst, alltså det är bara ett exempel. Det blev så här lite småkonstigt. Och sen så stack man in på hennes rum och gick ut någonstans och sådär. Och så skulle man då prata om någonting bara. Så sa du, ja förlåt min pappa. Han är lite intresserad. Och sen små konstiga saker, men hela tiden. Jag fick liksom, när jag var ute och åkte så kunde jag alltid vara Jenny så böjst. Det var inga problem. Jag ville vara Jenny Berggren när jag var hemma. Men det blev inget så. Och inte på många år. Jag var ute och reste väldigt mycket. Och när jag äntligen fick reda på att vi skulle spela in nästa skiva. För vårt första album, det slog nämligen världsrekord. Vi sålde så fruktansvärt mycket över hela jorden. Så vi fick åka överallt nästan, kändes som. Tycker ni att jag pratar fort, måste jag fråga? Nej. Tycker jag pratar för långsamt? Nej. Hur som helst så... Oj, vi har tappat tråden nu. Hörde ni det? Första albumet, tack. Det sålde så gräsligt mycket. Och sen när vi egentligen skulle göra det andra albumet så fick vi ju vara lediga. Jättelediga. Flera månader skulle jag vara hemma. Och jag tänkte att det skulle bli jättebra för då kan jag bli normal igen. Normala igen nu. Och precis den kvällen så blev jag faktiskt överfallen. Jag gick och somnade natten.
Och så när jag vaknade så väcktes jag med att det fanns en kniv som var riktad rakt mot min hals. Och jag beskriver mer ingående i boken hur precis hela mitt väsen slås ut. Jag blir aldrig densamma igen. Och det var en galen person som hade brutit sig in. En galen person som hade följt mig och sett mig liksom på den här tv-skärmen. Och liksom blivit beroende av någonting. Det var inte bara jag, vi var några stycken till i Sverige som hon förföljde. Och så det var en kvinna som helt plötsligt bara bröt sig in. Och ville mig illa. Ville mina föräldrar illa, jag bodde hemma fortfarande. Så jag gick helt enkelt så... Den här kvällen blev naturligtvis den värsta som jag varit. Natten var ju naturligtvis det värsta jag varit med om. Och vi... Jag fick försöka att bara bli av med just att hon skulle vara så arg precis när det hände. Och vill du vara arg? Varför? Du behöver ingen kniv för att prata med mig, försökte jag säga. Och så gick vi upp för trappan och hon slet och rev i mig och så skulle vi in och prata med mina föräldrar. Och där så lyckades vi övermanna henne så småningom. Och jag minns en sån speciell känsla när jag har liksom lyckats smita ifrån rummet där de håller henne, mamma och pappa. Så vet jag att jag landar i en stor blodpöl. Och jag vet inte vems blod det är. Jag vet inte om det är min mamma eller min pappa som är skadad. Jag vet inte om det är den här personen, den här kvinnan. Men jag vet att jag kan inte fråga mamma och pappa om de är okej. Och ambulansmannen stod i dörren och tittade på mig så här. Och jag sa, men sprick upp till någon som är skadad. Det kan vara mamma eller pappa och det kan vara den andra personen också. Och vi kan inte göra något om inte polisen kommer. Så. Och det är sant. Skulle han gå in då? Det går ju inte, va? Men för mig var det hemskt. Så fruktansvärt hemskt. Jag visste, jag kunde inte ropa upp och fråga mamma, pappa, mår ni bra, lever ni? För då skulle den här ilskna känslan i den här kvinnan vakna. Hon var alltså helt galen. Jag fick en väldigt, väldigt konstig tid efter att polisen hade åkt iväg med henne. Väldigt konstig. Och jag sa faktiskt till Gud att du som har burit mig hela livet och genom mammas, för ni förstår att mamma överlevde den här cancern. Genom mammas cancer och allting så har du gett mig en frid som den här världen då verkligen inte kan åstadkomma. Nu kommer jag hänga mig fullständigt i dig. Om jag förut trodde lite på dig så kommer jag nu kasta precis hela mitt liv, för jag förstår inte hur jag ska leva längre. Så det gjorde jag. Jag var precis som åka i en sån här lift. Jag vet inte om ni har åkt skidor någon gång, men liksom stänger in sig en sån där liten ägg och stänger dörren. Och så vet man att man kommer förmodligen hela vägen upp. Och så där kände jag att jag gav hela mitt liv igen till Gud. Och några år senare så vet jag att jag fick lov att framföra en sång som jag själv hade skrivit om just överfallet. Den heter Ravine. Och jag som var ganska blyg visste att jag inte hade så jättebra sångröst och fick höra det ganska ofta. Att jag skulle liksom jobba som sångerska, men jag var inte så duktig på det. Det var riktigt tråkigt faktiskt. Jag skulle sjunga en sång och vet ni vilka som satt på första plats längst fram? Det satt prins Albert. Han är ju kräsen. Och sen satt Céline Dion. Och hon är ju inte heller det, som du förstår. Och jag var ju inte lite nervös. Nu sa jag också, precis innan jag klev på scen, att nu Gud får du ta hand, nu får du göra det här också. För ska jag våga sjunga och överhuvudtaget stå kvar på två ben när det här är klart, då får du hjälpa mig. Och då sjöng jag för första gången om att jag faktiskt trodde på Gud. Och jag sjöng för första gången om överfallet. One unknown.
Standing here.
Ibland så blir det lite mycket när man står här. Lite mycket känslor. Och det får det lov att bli, tror jag. Eller hur? Jag tycker att jag har levt ett väldigt, väldigt roligt liv. Och det är väldigt mycket skojiga saker. Och ibland så tror jag just att det allra krångligaste har det varit så skönt att jag har kunnat lämna någonstans. Och då blir det mycket roligare än andra. Jag tycker mycket om att ha skoj på riktigt. Men jag tycker också om att få lov att fundera och få lov att känna efter. Och få lov att bli ledsen eller bli glad när jag behöver det. Det var så många år som jag inte brydde mig om det. Det var inte så viktigt vem Jenny var. Det var så viktigt att Jenny gjorde ett bra jobb. Och inte så viktigt vem hon var. Och jag vet när jag skulle välja, när jag fick en jättefin lägenhet så skulle jag välja möbler. Och det slog mig att jag inte visste vad jag ville ha. Jag hade liksom aldrig pratat med mig själv. Jag var så otroligt fångad i vad som skulle vara snyggt. Vad som skulle vara rätt. Så jag brydde mig liksom aldrig om att kolla vad jag ville. För några år sedan så kom min fästman fram till mig. Och frågade om han kunde gifta sig med mig. Och då var det ju läge att veta vem jag var innan han gifte bort sig. Och jag vet att den frågan, det var så roligt när jag kunde säga ja, det vill jag. Ja, det vill jag. Jag har kommit på vem jag är. Jag var ganska gammal då. Det tog lite tid. Och det är helt okej, tror jag. Och hittade den här fantastiska, var du Staffan tror jag, som hittade den här Blessedness Broken Room. Jättebra. Att det är liksom en brusten väg. Och det är många krossade hjärtan åt höger och vänster. Och framförallt ens eget. Och det är väldigt svårt. Och så helt plötsligt så står det bara där och är rätt. Och man förstår varför det har varit så konstigt. För det var ju hit jag skulle.
Och det var precis som om Gud visste liksom, men där Jenny, då var du ju väldigt, var du var krupiär när du var 19 och var ute och körde i svängen rejält. Jag menar då höll jag i dig lite grann där. Och sen när du liksom blev ut och liksom i som bäst, då var det också lite så att jag hade koll på dig. Och när du var jätteförbaskad och ledsen för att du inte fick den du ville ha, då hade jag också koll på dig. Jag har varit med hela tiden. Och nu ser du, nu har jag hittat en snubbe som du ska ha. Och så ställde han Jakob där, min man. Och jag tänkte vi skulle sjunga just den här Blessed is Broken Road. Den är kanon och den handlar just om det. Singeln som är ute nu heter Gotta Go. Och den låter precis så här, nästan. Det finns en skiva, det är lite mer disco, men här är rätt mycket ändå. Varsågod. Gotta go, gotta turn.
skriva en bok så började jag naturligtvis att skriva det sista kapitlet först. Det heter nämligen hur det slutar, det sista kapitlet. Hur det slutar. Och den här, vi ska sjunga en sång till och då ska vi ju runda av. Och då är det väl viktigt att kanske ta fram någonting annat som kommer rundas av en gång. Och det är det liv som vi har. Och jag skriver faktiskt i boken just inledningen ska jag läsa. Det är nämligen så att det som händer, det sista som händer, nu ska vi se, det här är svårt. Jag vet hur allt slutar. Jag drar mitt sista andetag och vänder en gång för alla bort min blick från jorden. Sedan upptäcker jag att jag inte alls slutat leva. Jag fortsätter att tänka och tankarna är märkligt fria och glada. Jag sträcker på mig och ingenting gör ont längre. Jag får syn på några som jag känner igen och när jag kommer närmare visar det sig vara en hel folksamling. Alla människor som jag älskar, de är här allihop. Min pappa gick bort för ett tag sedan, han var många år sedan. Och jag upplevde faktiskt när han dog någon form av, vad ska man säga? Ja, glädjefel, absolut. Men någon form av... jag vet inte, jag visste vad han var. Jag visste att han hade sin absolut bästa dag där han var. För så tror jag nämligen det, om jag får tro alla de goda glimtar och alla de goda kärleksglimtar som jag fått av det här livet. Och om Gud är kärlek, vilket han är, då måste jag ju liksom helt plötsligt en dag uppgå i det här fullständigt.
Så jag ska sluta andas och fortsätta att jag märker att jag fortsätter andas. Jag ska sluta se den här världen och se in i nästa. Och det tröstade mig väldigt mycket att faktiskt min pappa hade sin bästa dag och har den nu. Jag ska sjunga den låt som blev till just i sorgens största ögonblick när man är väldigt bruten. Lite give me the faith, och med det så tackar vi för oss. Den här plattan kan jag säga, den här sången kan jag säga också finns på min platta Fruit of Cargo. I can see take me through.
Det är så här att Therese här bredvid, hon måste få lov att sjunga den här, för den är så bra så det är löjligt. No.
It's not a dream. It's the